Inte Max som står där bakom. Ja. Tja, man. Hur är du för någonting? Jag kollar på Random Bastards TV. Aha. Det gör du också. Hej. Vi är här i Berlin och nu ska vi gå på akvarium. Welcome to my world. Yeah, what's up, Brad? It's really good, the boy Frank-N-Dank. And right now you checking out Random Bastards TV. I hope you know what it is. I do. Appreciate it. I think you want to talk to him. What do you want me to do? Do something right here.